till lördag, lillördag förmodligen, men lördagsmys så vill vi inte ha. Fortsätt spela, grabbar. Åh, det var mål! Nybro har tagit ledningen i matchen mot Skövde och det är mannen med nummer 24 på ryggen, Nikolaj Skladnichenko, som hugger på en retur som det ser ut och rakar in sitt femte mål i Allettan. Ja, precis. Och det kom egentligen ifrån den här tilltrasslade situationen i hörnan. Lindström mot målstyrning. Ja. Luxiala! Nybro har utökat till 2-0. Det var en målgest som jag vet inte om den var planerad när han faller där efter målet. Men Joho Luxiala styr in 2-0 för hemmalaget. 58 sekunder efter att ha tagit ledningen i matchen. 2-0 alltså till Nybro. Befästa den där och ta det därifrån. Fin teckningsvariant. Mål! Vilken teckningsvariant. Skövde har reducerat här efter en minut och 11 sekunder in i den andra perioden. Och det ser ut som att det är nummer 13, va? Helt knäpptyst in. Lukas Smith som sätter den där returen från Robin Johansson precis över höger benskydd. Ja, kolla här på teckningen. Är det Laframbois? Ja, det stämmer. Lurar ju Olsson där riktigt ordentligt. Ja, riktigt snyggt. Styrning. Ny chans. Dahlberg skjuter mål! Nybro har utökat till 3-1 och det är i efter en minut och 54 sekunder. Niklas Dahlberg replikerar snabbt. Ja, det är checkinglinen med Wengdahl i spetsen som får ner pucken djupt. Tog det två backskott var innan, eller med skott. Nyman har med sig Olsson. Olsson skjuter mål! Nybro utökar sin ledning till 4-1 när Oliver Olsson rakar in 4-1 målet bakom Erik Forsberg. Ja, en spelvändning i mittzon. Skövde som tappar pucken lite där och Nybro är ju blixtsnabba i sin spelvändning. Får Oliver Olsson göra sitt första mål i Nybro-tröjan. Savilahti. Till Karlsson. Savilahti till Skladnichenko som skjuter mål! Pang sa det! När Nikolas Skladnichenko fick pucken i slottet och sköt via ribban in 5-1 för Nybro i powerplay. Nikolaj Skladnichenko med sitt andra mål för kvällen. Ja, lite slarvigt powerplay av den här formationen tidigare, men den här spelvändningen, lite fin pass in i mitten. Smedberg. Mål! Oj! Vi har reducerat här i Liljas Arena 5-2 för Skövde och det ser ut som att den gick rakt i mål när Emil Smedberg sköt sitt första mål i Allettan och 5-2 reduceringen. Ja, den kom lite från ingenstans den, men ja, fick komma in ganska... Robin Johansson där. Ja, Skövde ställer... fin passning! Mål! Gör det mål! Det är Alexander Henriksson som gör sitt andra mål i Allettan och reducerar till 5-3 med en minut och fyra sekunder kvar av Janne Weidenens utvisning. Ja, Skövde, de äter sig tillbaka sakta men säkert in i matchen. Ja, tänkte precis säga det. De ställer upp lite annorlunda i sitt powerplay. De spelar nästan till som en tärning med en man i mitten och två forwards väldigt djupt ner bakom kassen. Smitha pucken. Nybro vinner den här matchen när gången går nu med 5-3. Marcus Mellström, varför vinner Nybro kvällens match? Ja, men Nybro är ett nummer större än Skövde ikväll. De har bättre offensiva kvaliteter. Jag tycker Skövde får slita mer för att skapa sina lägen än vad Nybro gör. Däremot tycker jag ändå att Skövde gör en gedigen insats.